orkar inte leka med det här. Jag tycker inte jag har så här mycket. Jag tänker då på det är så här med henne. Och det gör så här. Och sen vill jag göra mer. Jag är så här. Jag måste stoppa. Sådär. Sen man må ge lite slämbigheter själv. Jag har aldrig provat det här. Alltså jag har aldrig nästan provat det här. Nu vet jag hur mycket jag vill jag prova det här. Det går inte på vägen. Det är jätteskönt.